compañero de estos tiempos. Dalai Lama stiftet sommeren. Hva er det? Hva er det? Sunbe? Nu är här med Claude Garnison för Dharamsala. I Dharamsala i 3 veckor. Och vi har med massa roligt. Vi hittar en massa tibetanska flyktingar som vi har lärt engelska. Och det har varit jätteintressant och vi har fått mycket nya kompisar. Och sen så har vi haft en lärt oss baka momos. Alla möjliga typer av momos. Jättemumsiga och goda. Både spinat, potatis och chokladmomos. Framförallt. Så nu kommer vi att kunna bjuda er alla där hemma på momos. Och sen vandrar vi upp för berget och hittar Tushita Meditation Center. Där vi har varit tyst i 5 dagar. Och haft Venerable Rubina som lärt oss lite om buddhistisk filosofi. Och superintressant. Och så toppar vi allting med ett litet besök av His Holiness, Dalai Lama den 14:e, som nu har varit här i 3 dagar och haft en skolning för oss. Och så förstås var jag på en liten exotic psychedelic dance show. I'm stuck here. Yes.
Good night.